Hej på den. Här är Helgasjön. Jag är på Lundaby gård. Det här är en privat brygga. Men jag får vara på den här bryggan. Där borta är Helgebron. Och så är Helge där. Borta. Så. Här är Helgasjön. Där uppe är gården. Sen är det några hus där borta. Sen i sommar när det blir lite varmare, då ska vi köpa en båt eller köpa en eka. Och den ska vi ha borta lite längre bort. Hit. Där vi bor. Och då tänker jag så här, när de sa att vi skulle köpa en båt, att jag tänkte ro hit någonstans och fiska. Abborre. Äta. Abborre är så gott. Här är några andra båtar, men jag tycker inte att vi ska lägga båten här. Vi ska faktiskt bygga en brygga där vi har båten. Det kan komma lite videos i sommar sen när jag är ute och fiskar. Det får vi se. Nu går vi upp till gården. Här har vi gården. Lugnaby gård. Så här. Här har vi Ville. Hej Ville. Följer efter mig, men man får inte gå in. Det är vissa som är allergiska här inne. Ganska många faktiskt. Den här katten bor i det huset. Du får stanna här. Okej. Okay. Nej, du ska stanna. Du ska inte hänga mig in.